ሻሎም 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 ኣብርሑቕን ቀረባን ኮንኩም መድባት እዋናዊ ጉዳይ ትከታተሉ ዘለኹም ዝኸበርኩምን ዝኸበርክን ኣብ ናይ ሎም እዋናዊ ጉዳይ ዝተፈላለየ ስእልታት ኣብ ሽወደን ገለ ክዝርጋሕ ርኢኹምሞ እትኾኑ ኢኹም ብዛዕባኡ ዝምልከት ከመይ ነይሩ ተኣኼባ እንታይ እዩ ነይሩ ብሓፈሻ ብሕፅር ዝበለ ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ ብመልክዕ ቪድዮ ነቶም ቋንቋ ሽወደን ክትሰምዑ ትኽእሉ ከምኡ ድማ ነቶም ዘይዝሰምዑ ብትግርኛ ትርጉም ዘለዎ ሓፂር መብሪ ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ ሰናይ ምክትታል ብሰልፊ ሊበራዊ ሽወደን ዝተወደበ ብርክት ዝበሉ ኤርትራውያን ድሌተ ፍትሒ ዝተረኸብሉ ሰሚናር ሎሚ ኣብ ባይቶ ሽወደን ተኻይዱ ዕላማ ናይቲ ዘተ ብዛዕባ ስርዓት ህግደፍ ኣብ ሽወደን ዝገብሮ ዘሎ ዘይሕጋዊ ምንቅስቓስ ዝምልከት ኮይኑ ንምቅልዑን ጠጠው ንምባሉን ዝዝቲ ነይሩ ብተወሳኺ እውን ምቅላዕ ብሕቡእ ናብ ኤርትራ ዝመላለሱ ደገፍትን ብክፍሊ ኢሚግሬሽን ሽወደን መግቲ ዝግበረሉ መንገድታት ንምደሳስ እዩ ነይሩ ኣብቲ ኣኼባ ሰለስተ ኣባላት ባይቶ ሽወደን ተረኺቦም ብድሌተ ፍትሒ ኤርትራውያን ንዝቐረበ ምስክርነት ንዘይሕጋዊ ኣካይዳ ስርዓት ህግደፍ ዝምልከት መግለፅን ኣብ ልዕሊ ኤርትራውያን ነበርቲ ሽወደን ዝስዕብ ዘሎ ኩልንትናዊ ሃስያን ስምብራትን ሰሚዖም ናብ ዝርዝራት እቲ ኣኼባ ምስ ንኸይድ ኣብቲ ኣኼባ ተረኺቦም ካብ ዝነበሩ ድሌተ ፍትሒ ግርማ ዮሃንስ ዮናታን ስብሃት ሰምሃር ገብረስላሰ ንውልቂ ተመክሮኦም ብዛዕባ ህግደፍ ኣብ ሽወደን ዝካይዶም ምግሃዝ ሰብኣዊ መሰላት ተፃብኦታት ኣብ ልዕሊ ድሌተ ፍትሒ ኣመልኪቶም ሓፂር ምስክርነት ሂቦም ብድሕር እዚ ኣቦዎ እምበር ንብሩህ መጻኢ ኤርትራውያን ኣቶ በየነ ገብረዝግሄር ውፉይ ብዝተገበረሉ ፍሉይ ዕድመ ካብ ሃገረ ሆላንድ ኣብኡ ተረኺቡ ንተመክሮ ምፍሻል ህግደፍ ኣብ ሆላንድ ኣመልኪቱ ቃል ኣስሚዑ ነቲ ኣብ ሆላንድ ዘካየድዎ ተደጋጋሚ ዓወታት ብኸመይ ከም ዘካየድዎ ከመይ ተመክሮ ብሰፊሕ ኣቕሪብዎ ምስ መንግስቲ ሽወደንን ዝምልከቶም ኣካላትን ኣብዚ ጉዳይ ብሓባር ክሰርሑ ከም ዝግባእ ኣነፂሩ ንሱ ብተወሳኺ ሰላማዊት ሃገር ሽወደን መዐንደሪ ዓመፅቲ ክትከውን ኣይግባእን ብምባል ነዚ ጉዳይ ብዕቱብ ክሰርሕሉ ኣተሓሳሲቡ ካብኡ ቀፂላ ተረስ ክራውስ ኣመኻሪት ፖሊሲ ኣብ መንግስቲ ሚግሬሽን ሽወደን ኤልሳ ዮሃንስ ኣድወንበር ባይቶ ይኣክል ሽወደን መንእሰይ ዮናስ ንመንእሰያት ድሌተ ፍትሒ ወኪሉ ዶክተር ኣማኒኤል ቴድሮስ ግጥሚ ብእንግሊሽ ኣቕሪቦም ኣብዚ ኣኼባ ተወከልቲ ዝተፈላለያ ውዳቤታት ድሌተ ፍትሒ ኤርትራውያን ፖለቲከኛታት ጋዜጠኛታት ሽወደን ተወካሊ ንዳዊት ኢሳቅ ዝሕለቕ ማሕበር ደራሲ መፅሓፍን ከምኡ ድማ ከም በዓል ፓውል ፍሬግስን ተረኺቦም ነይሮም እዮም ክቡራት ተዓዘብቲ ገለ ካብቲ ዝነበረ ዜና ብሕፅር ዝበለ ነዚ ይመስል ነቲ ሽወደን ቋንቋ ክሰምዑ እትኽእሉ ብሓፈሻ ከመይ ከም ዝነበረ ድማ እዛ ቀፂላት መፅእ ነዋሕ ቪድዮ ተዓዘብዋ ይቐኒለይ medborgarskap med att man får asyl på fel grunder och så vidare. Där behöver vi bli bättre. Jag tror också att polisen skulle behöva bli bättre på att samordna sig. För att nu verkar det som att du behandlar alla era anmälningar som en och en. Medan man egentligen behöver ta ett bredare grepp. För det här är ett politiskt våld som för sig går i Sverige utan att polisen agerar. Så där finns det mycket att jobba på det. Men det är svårt. Jag tror att jag har tidigare jobbat en del med andra grupper och vi som är ifrån är väldigt duktiga på att sprida information mellan er. Men det som har inte har funkat så mycket hittills är att få upp frågorna till politisk nivå. Och där tror jag att vi hoppas att vi, det här mötet kan bli ett avstamp. Att vi börjar driva frågorna mer politiskt och faktiskt få till skillnad. Både när det gäller polis, migration, kyrkorna och finansieringen. Och jag är ju lokal politiker, så jag bara, alltså, visst vill jag ha, främsta målet är väl att bli av med regimen i Eritrea, men det är inte så mycket som jag som person kan göra på det. Men det jag kan göra, det är att stötta upp så att i Sverige ska de inte ha en fri tur. Och fri hand och göra vad de vill. Ja, det är jättebra. Och jag tänkte faktiskt att vi öppnar upp för frågor och kommentarer. Men försök att hålla det kort. Jag vet att det är många som vill säga någonting. Jag tror att du har viktat längst. Så varsågod. Och sen får jag försöka se vem det är som viktar helt enkelt. Det som jag vill lägga till är de som hade sagt de första. Ja. Och de som här så, de är alla soldater. De hade tvungna att träna sedan 94, det vill säga alla efter gymnasiet. Till och med den som växte här
var Eritrea sen att milita. Jag kan säga namn, jag kan visa allt jag kan lämna det här ute. Frågan är hur de lever. Vi är här som är jag. Vi har tagit ledighet. De åkte från Uppsala, från Örebro, från allt. Vi jobbar, vi tog vissa listan. Så var det. Hur lever de? De har familjer. Men de är inte skriva i sig på samma familj. Hur man kan försörja sig ett barn, om man ska resa när som helst i Eritrea. Här. De här staten, det själva ambassaden som studerar dem, var en adress. Alltså de har familj. Så de har levt hur det blir vattnat. Allt. Jag kan ge dig namnet och bilden sen. Också. Jag har sådana fakta. Det är inte som hon som har sett till exempel. Ingen kan hata mig. Jag var för 40 år sedan jag var annat land. Men om de står mig, jag kommer direkt till polisen. Kommer hänga dem. Men de som kom senaste, de inte kan integrera sig med det svenska. Det blir att man slår sig själv. Det är det här som går. Som inte kommer till media. Men de har lämnat också mycket fakta till polisen. De är inte här de killarna 2013, 2014. De är bilar som var i vapen i den. Polisen, de har inte gjort någonting. Jag fick höra den jobben för att man hade fått honom sen. Jag undrade, vad gör polisen? De vill då att vi ska döda varandra. Eller vad? Vi är svensk medborgare. Jag har jobbat. Jag gjorde mer än den svenska i min ålder här i Sverige. Så jag har bott länge. Det är för som jag. Vi har också dem att integrera. Det här, det är överallt tiden. Det finns mycket skumt bakom det. Leif Öbrink, jag är före detta ordförande för Fridavik här i Sverige. Och jag har följt den här kampen sedan 1982. 83 men när Esaias flyttade till mig. Tidigare fanns det i riksdagen en grupp mellan alla partier, även om sossarna fick alltid som bredvid, men de var med i kampen. När Cecilia Wigström slutade i riksdagen sedan med Cecilia Nilsson, då var det Cecilia Magnusson som tog över. Sen har den dött ut. Och ska det kunna hända någonting måste ni i riksdagen sätta er tillsammans och reda upp det här. För att, och det är en uppmaning från mig, det är inte en önskan utan det är en uppmaning. Att ni måste ta tag i det här och nu har du möjligheten. Du ser ju alla som sitter här och vill sätta fart, Johan. Tack. Jag känner verkligen att det är ju oundvikligt så när man är i det här sammanhanget att man känner att det finns ett väldigt starkt stöd för det, ska jag säga. Ett väldigt starkt behov och allt detta, men ett starkt stöd. Och jag tror att, jag hoppas att det här kan verkligen bli startskottet på det, precis som vi har beskrivit mig. Nu tror jag, du kan få komma in först om du inte har. Tack för ordet. Tack för Liberalerna. Och tack vi kunde träffas idag, helt enkelt. Vad jag vill påpeka i första hand, mitt namn är Svetlana Mikael. Vi har en grupp som är en lobbygrupp. Med mig finns fyra i gruppen här. Först och främst vill jag påpeka, det här är viktigt. Hoppas alla svenskar läst, som ni är framförallt politiker. Vad jag skulle säga, jag vill inte säga så mycket. Det hände det i Solna, det är inte länge sedan. Vi har fightat, misslyckats. Jag har skrivit med mig 20 stycken 2014 brevet. TGVK, Folkspartiet, ingen som gör någonting. Men jag vill påpeka att politikerna, det är inte polisen. Polisen lider under lagen. Lagen styr av beslutsfattarna. Vad gör beslutsfattarna då? Är det här bara liberalernas angelägenhet? Nej, det är det inte. Jag vill tacka på liberalerna. De har varit med länge, sen innan självständighet. Nämnde ett exempel, Maria Messner, Fregebo. Vem ska jag? Arvtagare här. Maria Leisner kallar jag henne. Jo, men det är det faktiskt. Det är det. Maria Leisner, hoppas du leder mig. Jag vill träffa henne. Men jag vet. Men frågan är, det är inte liberalernas angelägenhet. Det är rikets, svenska politikerna, beslutsfattarna måste vakna. Här är bredvid er. Putin, springpojkarna, YPFJ. Om ni vaknar. Läs den här dokumenten. Det räcker, men jag vill inte säga något mer. Barn som är hjärntvättat i Sverige, som har gått svenska skolor. Vad har det med National 400 att göra? Samla pengar. Det är konspirationens teori. Det är splittrar med folk. Det är det de sysslar med. Vad jag mest blir upprörd, eftersom mot liberalerna, framförallt riktat mot oss. Så här långt har de gått.
vad gör beslutagen. Det är upp till varje en som är politiker, som är valda av folket, måste vakna Sverige. Sverige är huvudkontoret till YPFPJ. Ambassader har ingenting med svensk relation att göra. Det finns i Sverige registrerat 33 föreningar från Kiruna till Trelleborg. Vad de sysslar med? Ja, läs det här. Det räcker. Tack för mig. Tack så mycket. Samtidigt vi förväntar oss också att se på den polisen som arbetar med. På grund av att vi har informerat många saker som man får inte prata nu när det pågår en polisärende. Men vi har inte sett en del. Vi förväntar oss att vi ska komma och informera er med bevis att ni ska ha den allt innan ni går på och attackerar. Jag är villig att samarbeta. Åsa, vill du också säga något avslutande så här innan vi går till den sista punkten? Jag tänker så här att det är viktigt att vi liksom är lite konkreta och planerar samarbetet framåt också. Och samtidigt har vi satt en sluttid 12 för seminariet. Så att vi har en sista punkt som är en vikt. Efter det så kan alla som inte har möjlighet att stanna på andra går då. Och så kan de som vill stanna kvar och så kan vi diskutera lite mer konkret kring hur vi kan samarbeta framåt. Och jag har fått 10 minuter extra. Ja. Vi har bara ett sent. Ja, precis. Men då kan vi fortsätta med på ett annat sätt att diskutera. Och då har vi rummet till klockan 1. Mm. Elsa, vill du säga något? Jag ger dig gärna till ungdomarna. Jag måste säga. Och vem vill ha ordet från ungdomarna? Men jag ska säga till politikerna att de har dålig bild av Birgitta Hammarby. Jag är från Birgitta Hammarby, men jag följer att
svare en rille, hvor de fungerer med myndighetene også. I foråret i september, vi har gjort noen demonstrasjon i Solna. Det finnes mange som er pågå med meg. Husby. Var det Husby? Husby, inte Solna. Men vi behöver inte bråka med dem som var i ett bygge. Vi bara att de ska stoppa och följa med diktatorn. Vi är från Eritrea, vi har familj i Eritrea också. Men de har familj, alla familjer som bor i Sverige. De tänker inte till mina föräldrar som de i Eritrea. I Eritrea finns alla i kongressen och de är mina föräldrar kan inte prata vad som helst med mina barn eller deras barn. Det är inte enkelt. Alltså, ni måste tänka om oss också. Vi är ung, vi har mål i framtiden som vi ska ändra, men vi har inte fått någon chans att vi ska tillbaka till hemlandet. Alltså, det går inte att vi är tillbaka. Om vi är tillbaka till hemlandet, de ska ta oss i ungdomsen. Alltså, tänka om den. Vi behöver inte prata. Vi behöver inte följa de som inte följer reglerna vad vi är i dig. Vi bara behöver att de ska stoppa bråka med regler också. Tack så mycket. Tack så mycket.